Okej, jag fick meddelande från en god vän. Han ska spela in en musikvideo nere på stranden och han frågar efter min hjälp. Självklart säger jag ja. Hallå 4K-kameran. Vad händer? Bada, sola, grilla. Ja, nu är det i video liksom. Okej. Okay. Kommer tre bilar fullt med massa människor från Göteborg. Oh, jag bara, vad ska vi inte filma i Göteborg? Jag bara, han går på strand. Jag bara, men kom till folk. Eller hur? De här grillmat också, eller? För jag är lite hungrig alltså. Ge mig pizzan. Ge mig pizzan. Karim, jag tror att du kommer finna dem. Någon gång. Sådär ja, har vi käkat. Nu ska vi hämta våra grejer. Jag följer Martin här. Ja, det ska bli spännande. Jag har nog aldrig varit med och gjort en musikvideo. Jag har aldrig sett hur man gör. Jag har sett han filma så, men jag har aldrig sett 16 pers komma från Göteborg till Falkenberg för att spela in en schysst sommarlåt. Kanske jag länkar den någonstans. Jag vet inte. Vi får se. Alltså det här huset, jag måste bara säga det här. Vem bor här, Falkenberg? Kan ni säga vem som bor här? Och om ni vill sälja den så får ni gärna säga till mig. Här ute gör vi första... Tänker... The producer ska börja där. Jag ska hoppa. Nicke, Eliasson! Eliasson! Vi gör en film. Här har vi lite Nyan Junior Productions. Hallå ja. Nej, inte så mycket. Dykning förbjudet. Lite okej. Okay. Ja, hur har det gått än så länge Martin? Bra. Netas berg, det är längst ner på den här långa sträckan som är typ 3 kilometer. Jävlar. Ja, den har batterier och grejer. Och en motor och sånt. Okej. Okay. Sen så sätter han sin systemkamera på den så han får alltid en rak horisont. Stranden. Jag var så nära på att gå på den spiken. Vilken idiot kommer till stranden med bräde med spika på och låter det vara. Martin tar lite scen nu när de sprang ut. Motion och lite effekt. Chats. Man måste springa, man får inte gå ner i vattnet. You need to run! Vi är klara med strandbilderna. Vi är klara med strandshotsen. Martin känner sig nöjd. De ska packa alla sina grejer och så ska vi bakom kullarna där och göra det sista. Vart är det 4 timmar? Det är det.